Stefan Torstensson är en av de äldsta basketspelarna från Åmål Basket genom tiderna. Det var ju ung när du började, men nu är du gammal. Ja, jag är 34 år. Det är helt otroligt. Jag har gjort mig känd som en dunk och sexuell, men du är spelsexuell som har spelat hela dagen. Ja, det har varit många matcher. Vi har säkert ett tiotal matcher som gått i 40 minuter allihop, så att det känns i kroppen. Men det var värt. Tog en pokalen där? Ja. På några småungars bekostnad antar jag. Som alltid.